Nej! Du dog och förlorade några av dina ägodelar. Några! Hej! Välkommen tillbaka till Subnautica. Nu har jag varit tillbaka och hämtat en fire extinguisher. Så att vi, jag tänkte, oj, fel håll. Vi ska ju tillbaka till Aurora och kolla. För jag tyckte jag såg att det var någon grej bakom någon eld där. Så att jag kände det att då hämtar vi en brandsläckare direkt. Så behöver inte ni titta på medan jag åker tillbaka och tillverkar en. Och vi, i och för sig får vi nu väl sällskap tillbaka, men jag kan klippa lite. Så, nu är vi tillbaka här på Aurora. Det hände ingenting speciellt på vägen. Jag såg inte till herr stora stycka varg. Och det var ju ganska skönt att vi slapp se han. Ni kan låt bli mig. Ni är äcklig. Ska vi ta fram, nu ska vi leka lite bramman här. Oj, jäklar. Stann, nej, låt mig vara. Usch. Det var här jag tyckte det såg ut som att det var något. Okay. Är det någonting här eller? Oj! Det är ju ingenting där. Här känns ju lite för uppenbart att den ska vara här. Oj! Aha! Ser jag en ingång eller ser jag en ingång? Nästa gång, Fredrik, prova gå fram och kolla om det tar stopp, vet jag. Vad sägs om det? Ja, vad sägs om det? Hallå? PDA. Exiting sleep mode. Loading voice recognition. Engineer Barkley and Chief Technology Officer you identified. Drone, get me a propulsion cannon. Repulsion cannon retrieved. Hey, Barkley. Install that circuit box with that repulsion cannon and you'll punch a hole in the cargo bay. Damn it, drone. I said propulsion, not repulsion. Recalibrate sensors. Sensors recalibrated. Sensors aren't the problem. I tweaked the program. It's like you now. It doesn't like being told what to do. Drone, I know... His name's Albert now. Albert, I know it's not your fault. Albert. You really help me do my job if you bring me what I asked for. Thanks for your time. Propulsion cannon retrieved. Thank you. Now go away. Entering hibernation mode. Boss, this hobby of yours isn't making my job any easier. Or safer. Maybe so, but it's all that's stopping me from being so bored I take a spacewalk in my skivvies. Aurora systems are running on local reserve power. Unable to remotely download black box data. Integrating new PDA data. Okej, okay, new PDA data. Batteri. Ja, det är ju inte så stor lust att det här skeppet nu väljer att bara... Nej, men nu åker vi ner. Mot djupare vatten. Då är ju jag ganska körd. Känner jag rent spontant att då är det ganska kört, vet du. Då är det inte läge längre. Hallå? Det går inte att krypa.
Haha, parkour! Nej! Skit. Bara för att jag sa det. Så! Det gick att ta sig hit alltså. Alltså det här känns inte bra att det, hela skiten uppenbarligen håller på att ramla ihop. Okej. Okay. Scans of damage to the Aurora do not match any known offensive technologies. A few moments later. Note to self. Cargo bay. Där! 14.54 ska vi säga. 14.54. Yes. Här var det lådor du. Hen var det lån. Mycket. Där då. Det är mat. Åh. Kan överleva här nere länge. Får bo hit. Jag får bo här ja. Ja, jag får börja bo här helt enkelt. Ja, jag trodde jag skulle glida ner. Hallå? Blödare, det lät ju inte så. Det lät inte så inbjudande att heta blödare. Wow! Usch! Jag behöver inte vara här. Hallå? Wow! Usch! Stick! Jag vill inte ha dig här. Här, Seamoth. Kan man... Åh, vi kan dyka djupare om vi sätter fast den där i Seamothen alltså. Nice, dyker lite mer vatten. Där då. Nej, men det är ju en Seamoth, det behöver jag inte. Någon annan skoj här då. Hallå, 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 hallå. Var det ingenting annat här inne? Måste ju vara någon mer där inne. Kan inte bara vara det där lilla. Ja, där. VR suit. Integrating new PDA data. Åh, nu ska vi laserskära det. Nu ska vi leka laserskära det. Do not try this at home. Gud, det tar lång tid. I och för sig lär det gå fortare än om man hade gjort det i verkligheten. Ja, men låt lite till också. Hallå? Giant freaking robot suit. Det vill jag ha. My prawn suit! Är det någonting sånt alltså? 1869. 69. batterier. Mycket batterier. Och vatten. Alltså, det är ju ingen fara att dö här inne i alla fall. Det är ju en sak. De hade ju mat. Proviant. Aurora. Integrating new PDA data. Vart står det? Där! Mission. Jag orkar inte läsa. The gas ship. Är det ingenting mer där inne? Det må ju vara någonting mer här. Va? Jaha, okej, man kan komma vidare. Hallå? Vad är det där nu då? Coolt.
Åh, vad coolt! A range of quantification. Nice! Kul att springa runt i zon. Vi måste tillverka en sån här direkt och sen... Kommer vi kunna nog... Kommer vi hitta alla? Det är ju två till där, vi behövde två till. Det här är ju en till. Kommer vi hitta alla delar nu alltså? Eller? Boende. Är det här inne supplies? Hallå? Vatten. Mat. Vatten. Single wall shelf. Ja, det är en okej, shelf. New blueprint acquired. Nice. Då slänger vi där och så använder vi där istället. What are you? Ja, vad är du, kan jag välja fråga? Okej. Vad är den här då? 1869. Hallå? Och en kepa också. Vi måste ju ha med oss kepan hem. Responsible. Och önskar att man kunde trycka så att de pratade. Jag är lite dålig på att läsa. Alltså, nu var mycket prylar här. George Toy. Jorge! Åh, nice! Nu kan vi crafta en sån. Nu kan vi tillverka en sån där sen. Det blir jättebra. Tänk om det skulle vara så att man, när vi väl nu kommer komma ut från det här skeppet sen igen, så är skeppet på ett annat ställe. Det var sjukt. Och tänk om jag hade haft rätt där. Vad vore oddsen på det? Labbtillgång. 6483, okej. Okay. Är det den här alltså? 60... Nej. 6483. Åh! Oh! Det var ju rätt! Hallå? Är det någon hemma? Databank corruption was detected on your PDA. Your technology blueprints have been updated. Have been updated. Integrating new PDA data. Useful glass containment. Container. Okay. Oh, yeah. Du är tillbaka där, då blir hit då. Oj, skit.
Hur tar jag mig ut nu då? Jag får se mig tillbaka då. Hela vägen. Här har vi inte varit. Okay. Internal damage during collision. Do not attempt repair without approval. Nej! Du dog och förlorade några av dina ägodelar. Några! Ja, ja. Ha, ja, då har vi dött för första gången. Ja, jag har ingen aning om vad det var i det där rummet. Vi får väl kolla vid något annat tillfälle. Vi får se om vi ens ska tillbaka dit eller inte. Men tack så mycket för att ni kollade. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej då!